Idag är det fars dag och då ska alla pappor firas. Så här sa några som vi pratar med. Åh, att jag älskar dig jättemycket. Du är världens bästa pappa. Hoppas du har det bra där du är, pappa. Han är död tyvärr. Jag älskar dig fortfarande och hoppas du har det bra var du än är. Ja, grattis på fars dag, pappa. Vi ses på söndag. Grattis på fars dag. Tack för att du är fin far till mina barn. Jag älskar pappa, du är väldigt bra. Du är bäst pappa, jag älskar dig. Jag längtar efter dig. Han har varit den bästa pappan som man kan ha. Det skulle jag vilja, för att det är inte alltid man säger det när man är i livet. Man glömmer det lätt. Hej pappa. Jag är ledsen att jag inte kan vara där och fira med dig, men jag hoppas att du får en riktigt fin dag. Unna dig någonting gott. Jag älskar dig pappa.